två unga flickor nere på stationen i Järna som har blivit sexuellt ofredade. En man som har visat sitt kön för dem. De var ganska unga, de här tjejerna. Det är barn det handlar om och det blir lite extra känsligt för mig. Jag har själv barn och det är jobbiga brott liksom, när man utsätter barn för brott. Är det här för jävla skit? Låt helvete mig. Du kan bara sitta och vara som vanligt. Ja, men han ligger ute. Vad är det för jävla fel på er alltså? Jävla idioten. Gå hem och sova, jävla nolle. Sitt kvar på bänken. De redogör bra för vad som har hänt och de säger att han har gått efter dem ner till stationen och väl på stationen så har han dragit ner byxorna och tagit fram sitt kön och suttit med sitt kön i ena handen och sen vinkat med andra handen mot dem som att de ska komma till honom. Jag vill inte ha något mer att göra. Jag försöker klara mig själv. Du ska sitta kvar på bänken just nu. Du är gripen just för tillfället. Ja, ska vi åka? Jag tänker inte sitta där. Men det är inte ta den här skiten alltså. Sitt kvar på bänken. Varför? Jag misstänker för något brott. Jajamensan. För vilket brott? Sexuellt ofredande. Du är gripen just nu för att vi har ingen i sexuellt ofredande? Vad snackar du om? Jag förklarar flera gånger att han är misstänkt för brott. Jag upplever inte att han förstår det. Eller om han inte vill förstå. Men jag har ju sagt till dig. Du säger att jag är misstänkt för... Ja. Jag har sagt till dig vad du är misstänkt för. Det är inte okej vad du håller på med. Vadå? Vad håller du på med? Vad jag håller på med? Jag jobbar. Vad bra. Vad har jag gjort som är fel? Jag har informerat dig om vad du är misstänkt för. Kom. Få bort honom här, han är ganska taggig till och från. Kom. Nej, då kommer du... Jag vill inte ha något att göra. Måste göra heller. Just nu är du gripen. Just nu har du inget val. Just nu måste du ha något att göra. Det här är inte någon annan. Var där borta samtidigt. Vi får inte ta med en jävla... Nej, det är... Då får du nog läsa på lite. Dra åt helvete! Sluta. Sitt still. Sitt! Nu har jag sagt till dig 3 gånger. Sitt ner på bänken. Jag tror att det är 2 eller 3 tillfällen så försöker han resa sig upp från bänken och jag får fysiskt liksom trycka ner honom på bänken. Och det är ju för att jag behöver ha kontroll på honom för min egen säkerhet. Jag står själv med honom där och kollegan är borta och pratar med tjejerna. Vill du prata med mig? Nej. Ska vi prova? Att jag släpper upp dig så du får sitta själv. Eller ska vi sitta så här? Jag kan dra åt helvete. Ja, men det är uppfattat. Då kör vi på det så här. Då har du valt det. Sluta hålla på, säger jag. Sitt still! Så, nu ska vi gå till bilen. Kommer vi hålla i dig? Och gör du motstånd och håller på att bråka, då kommer det bli fängsel. Okej? Okay? Du har fått så jävla mycket chanser. Slappna av! Slappna av, sa jag! Vad är det du inte fattar? Jag fattar. Ja, slappna av! Ta bort andra handen! Ta bort andra handen! Hur många chanser ska du ha? Vad är det du inte förstår? Vi har ju makt att använda våld till exempel. Vi har ju våldsmonopol i samhället och det kan jag tänka mig att det är lite skrämmande. Sen så är det ju, finns det ju ingen anledning överhuvudtaget liksom, att vara rädd för polisen. Att... Nej, men om du gör som vi säger och inte håller på att göra motstånd så kommer det bli mycket bättre. Det är ju den som vi möter som bestämmer hur vi ska vara. Om vi träffar någon, och även om det är en jättegrovt kriminell person och han är lugn och gör som vi säger och så kommer inte vi liksom att börja slåss med honom. Nej, du är inte fri människa, du är liten. Alltså är du inte fri människa. Tjejerna har gjort en anmälan. Man kommer kalla de här tjejerna på förhör tillsammans med deras föräldrar.
Och sen så beror det ju på om åklagaren väljer att tycker att bevisläget är så pass att det går att gå till rättegång med det, och då blir det ju en förhandling, och sen så kan man ju ta det därifrån vad det blir för påföljd.